Där är Jenny Gilbert som producent, skådespelaren Malin Krepin och regissören Petra Flint. Välkomna. Jag tänkte börja med dig, Malin. Nu har du spelat Annika Bengtsson här i 6 filmer. Hur förberedde du dig inför rollen och vilka sidor hos henne har du valt att koncentrera dig på i din tolkning? Jag började med att läsa böckerna såklart om 6 filmerna vi skulle göra. Och så följde jag ett nyhetslag på Expressen. Så jag tog rygg på 2 reportrar där. Mm. Sen tänkte jag att det här är ju actionfilmer så jag borde ju träna, men jag har aldrig varit så otränad som det här året som har varit. Men skyller på att hon är hårt arbetande 2-barnsmamma. Ja. Vad var den största utmaningen? Det var väl att alltså, filmen är ju alltid koncentrat av böckerna. Och att försöka få med alla de sidorna som jag egentligen vill ha med. Och vilka var de då? Jag gillar att hon är passionerad, hon är driven, liksom. Hon är väldigt hudlös med en skinn på näsan på samma gång. Och få fram båda de sakerna var min största utmaning. Peter, du är också dansk precis som Katrin som hade gjort i Nationens intresse. Är det, liksom, det finns inga svenskar som gör det här svenska crime-vågen tydligen. Nej, men, kämpa oss till. Och du har gjort den här och den sista filmen i serien, eller? Det är korrekt. Och jag tror att jag vet inte orsaken till att vi nu, jag tror att det är på slump att det är 2 danska regissörer som har gjort det. Det må producenten fråga om. Jag hoppas inte att det har någonting med nationalitet att göra, men vem som liksom är rätt för uppgiften. Och jag har jobbat tidigare med Yellowbird på en av biofilmerna, Valander. Mm. Så vi hade ett förhållande redan. Och jag tyckte att den här Nobels testamente var en jävla bra historia. Och den spelar sig ut i Stockholm, som ju är en fantastisk start. Alltså när man lämnar Köpenhamn så står det Capital of Scandinavia. När man lander i Stockholm står det Capital of Scandinavia. Och jag håller med om landingsställe. Jag älskar Stockholm och jag tycker att det här var en enestående chans att göra en film om en ett mord som händer mitt under Nobelfesten, hvor hela världens fokus är på Stockholm och försöker göra det lite större, visa, alltså ge det lite format, använda helikopterbilder och så där. Alltså jag menar manuskriptet börjar med att presentera en kvinnlig journalist på TOA under Nobelfesten. Mm. Så nej, vi måste lige backa upp ett bit och visa Stockholm den här fantastiska start med helikopterbild, hela världspressen som är samlet där, fokus är på och där händer någonting. Och så göra en jävla bra underhållande film. Mitt kriterium är alltid, vill jag själv betala 100 kronor för att se den? En gång i pocket. Det är bra. Det var det här om att hjälpa de andra. Om det går bra för någon går det bra för alla. Som jag nämnde är det här då alltså första i en serie av 6 filmer om Lisa Marklunds Annika Bengtsson. Och det är produktionsbolaget Yellowbird som har producerat dem. Och det är också ni som står bakom Millennium-filmerna. Som egentligen satt kanske den här snöbollen i rullning. Och det var roligt att du nämnde det här med flygbilderna. För jag tänkte nämligen nämna det också. Bland annat dem men också helt production values eller vad man ska säga. Det känns som att filmen verkligen är gjord för en internationell publik. Hur ska lanseringen se ut och vad har ni för förväntningar på filmerna? Alltså, den är ju inte gjord för en internationell publik, för man gör film som Peter säger, som man själv skulle vilja se och som man tror att folk vill betala de pengarna för. Så att vi har gjort den så som vi har gjort den är ju resultatet av alla de där valen som man gör under vägen. Det här tycker jag är snyggt, det här tycker jag är spännande, det här tycker jag är attraktivt. Det här är... Men däremot så är vi glada för att den nu är såld till 30 länder och håller på och fortsätter visas och säljs till flera länder. Så det är klart att det är härligt. Det är ju bra för svensk film att det går bra oavsett så att säga, på vilket sätt. Det är fantastiskt. Men hur är planen nu med resten av filmen? Ska de också gå upp på bio eller kommer de på DVD? Det här är den biofilmen som vi gör. Sen har vi då producerat ytterligare 5 tv-filmer med samma karaktär med Malin. Som för övrigt är fantastisk och som vi är jätteglada att ha med. De kommer sen att visas på DVD
Och sen så går de på fri-tv. Det är TV4 som är vår samarbetspartner här. Och i Tyskland är det ARD Digetto. Och sen så går den vidare ut i världen. Okej. Tack så mycket för att ni kom hit. Tack.